kritik mot att en del försvarsadvokater marknadsför sig mot gangsters, helt enkelt. Å andra sidan, vilka ska de marknadsför sig? Ja, kriminella, kan man säga. Det började med en debattartikel som sa att den här gangsterestetiken, retoriken, den hör inte hemma bland jurister. Ska vi visa hur det såg ut? Ja, vi tar och kikar på den här reklamfilmen som det har pratat om. Ja, men om de frågar, vad gör du på platsen? Ja. Återigen, du är tyst. Polisen ska bevisa varför du är där. Ja, men om de tar med mig till stationen då, vad gör jag då? Du är fortfarande tyst, heller några dagar där än flera år bakom galler. Ja, om de säger, ge oss koden till din telefon så får vi titta lite i telefonen. Du håller tyst, den ger du inte till polisen, den ger du inte ens till din flickvän. Ja, men om de säger, du blir släppt om du pratar lite med oss, du behöver inte ha en advokat här. Bestämmer inte polisen. Vänta på din advokat. Det är något annat jag ska tänka på. Ha en trevlig kväll. Och välkomna hit, Ronald Humphreys och Peter Nilsson. Det var ju er vi såg här i den här filmen. Hur känns det när ni ser det här? Ja, vad ska vi säga? Fram tills i måndag så tyckte vi att det var en innovativ reklamidé. Men sen i måndag så har vi fått mycket negativ uppmärksamhet naturligtvis. Men själva filmen i sig står vi fortfarande för. Men ni har tagit bort den från Instagram? Vi har inte tagit bort det, vi har faktiskt arkiverat filmen. Och det har vi gjort just på grund av att vi vill att vår marknadsföring ska få uppmärksamhet. Men inte den typen av uppmärksamhet som vi har fått just den här veckan. Så det är därför vi har... Men varför har ni arkiverat den då? Därför att vi har fått fel typ av uppmärksamhet. Vi känner att vi har anklagats för saker som vi inte kan stå för. Och därför har vi valt att arkivera filmen tills vidare. Hur löd grundidén? Hur kläckte ni den här idén? Ja, men tanken var väl på att... lättsamt och lättillgängligt sätt informera personer, allmänheten, om deras rättigheter i kontakt med polis. Det var egentligen inte mer kontroversiellt än så. Och sen såklart så ville vi även göra reklam för vår advokatbyrå. Mm. Blev det bra, tycker du? Filmen i sig tycker vi blev bra. Alltså vi tycker att innehållet är precis det vi vill förmedla. Allmänhetens rättigheter i kontakt med polis samtidigt som det är lättsamt och humoristiskt. Och det var det som var tanken. Så själva filmen är vi nöjda med. Kritiken har inte riktigt varit på det sättet. Utan har varit att, titta här, företrädare för den juridiska sfären använder nu mörka glasögon, alltså gangsters utensilier och gangsterretorik. Mm. Kan det ligga något i den kritiken? Alltså, vad kan vi säga så här? Vi välkomnar debatten och vi välkomnar även kritiken. Vi tycker väl att debatten som sådan har utvecklats något tråkigt. Man har klumpat ihop olika problem som finns inom advokatbranschen. Och vilka problem har man klumpat ihop med? Det som beskrivs i debattartikeln, och det har blivit ett drev mot vissa advokater, och vilket vi såklart tycker är olyckligt. Har det blivit det mot er, tycker du? Vi sitter ju här idag. Men det här du säger ju här om debattartikeln, och i artikeln så står det ju att det har blivit någon sorts gangsterromantik över det. Man tar efter liksom USA och England kanske. Är det där ni har hämtat inspiration? Har ni liksom blivit smittade? Jag skulle inte använda ser ordet... ni att ni ser inte att det är olämpligt, eller? Nej, jag skulle inte använda ordet smittade. Det är klart, vi har blivit inspirerade av andra advokatbyråers marknadsföring, och vi har blivit inspirerade av internationella advokatbyråers marknadsföring, absolut. Men vi kan inte se att det på något sätt romantiserar kriminalitet eller romantiserar gangsters. Det finns ingenting i våran video som gör det. Vi uppmanar ingen att begå brott, vi uppmanar ingen att bete sig omoraliskt överhuvudtaget. Vi informerar bara om rättigheter, och så har vi paketerat det på ett sätt som vi tycker tilltalar allmänheten, snarare än att vi sitter i kostymer och lite stelt bara talar om att de rabblar upp lagtext i princip. Istället så vill vi göra det på ett lättillgängligt sätt, naturligtvis för att väcka uppmärksamhet kring vår advokatbyrå. Det är ju syftet med marknadsföring. Så då har det gått rätt så bra då, för att marknadsföringen har ju funkat. Ni är ju här till exempel. Ja, så kan man se det. Alltså, självklart, vi har ju fått ännu mer uppmärksamhet nu. Men vi gillar bara inte att det har kommit till ett litet konstigt ljus. Och det är det som vi tycker är tråkigt. Men kommer ni tänka något annorlunda nu när ni ska marknadsföra er själva? Ni har arkiverat filmen, ni kan ju lägga upp den igen. Ja,
Jag skulle väl säga att vi väntar i så fall på kommentar från advokatsamfundet. Vi för en dialog med dem, men om de tycker vi har gjort någonting fel, då kommer vi rätta oss efter det naturligtvis. Om de inte tycker vi har gjort någonting fel, då ser vi inget problem med det. Då lägger ni upp filmen igen? Det har vi inte tagit beslut om än. Det kommer vi få diskutera på byrån. Läste jag inte, Ann Ramberg hade väl en kommentar i alla fall. Hon har ju avgått nu visserligen, så sa väl att ger inte på att kritisera de här, men det var ju ganska osmakligt, typ så. Ja, den kommentaren inte jag har sett. Hon skrev en generell kommentar om den här artikeln och den stod jag bakom, kan jag säga. Ja. Well. Tack snälla för att ni kom hit. Tack för att vi fick komma hit. Berätta lite mer hur ni tänkte med den här filmen. Tack för att vi fick komma hit. Vi...